Hej, jag heter Eva Granqvist. Idag kommer jag att läsa en chakrameditation för dig. Vi har nu 12 aktiva chakra. Detta är en översättning från engelska som jag har gjort från en man som heter Tim Wild. Sätt dig nu bekvämt. Ta några riktigt djupa andetag. Slappna av och slut dina ögon. 1 meter ovanför kronchakrat finns Stellar Gateway, stjärnporten. Det styrs av ärkeängel Metatron och färgen är strålande guld. Det är din öppning till universum, den gudomliga källan. Se nu för dig hur ärkeängel Metatron ytterligare stärker Stellar Gateway. Cirka 30 cm ovanför kronchakrat har du Soul Star chakra, själschakrat, och det styrs av ärkeängel Mariel. Färgen är ljust magenta rosa. Du uppnår högre medvetande, känner gudomlig kärlek och blir medveten om din kraft som gudomlig själ. Här kommer du också i kontakt med Akasha-biblioteket. Vi ber nu ärkeängel Mariel att ytterligare stärka ditt Soul Star chakra. Tio centimeter ovanför kronchakrat har vi ytterligare ett nytt chakra. Causal chakra. Orsakschakrat. Det ligger både ovanför och bakom kronchakrat, lite bakom hjässan kan man säga. Det styrs av ärkeängel Kristiel och färgen är skimrande vit. Här har du kvinnliga kvaliteter som kärlek, medkänsla, renhet och intuition. Vi ber nu ärkeängel Kristiel att ytterligare stärka causal chakra. Och då kommer vi ner till kronchakrat. Där styrs av ärkeängel Jofiel. Färgen är ren kristall eller guld. Det förbinder dig med högre andliga sfärer. Styr dina drömmar, visioner, hopp och gudomligt förverkligande. Här styrs också kanalisering från andevärlden. Och du har tillgång till ditt högre syfte. Vi ber nu ärkeängel Jofiel att ytterligare stärka ditt kronchakra. Och då kommer vi till pannchakrat, tredje ögat. Det styrs av ärkeängel Rafael. Färgen är ren kristall. Vi ber nu Rafael att rena färgen om den är oklar. Här styrs din intuition, clairvoyance och kontakt med det undermedvetna, telepati med mera. Vi ber också Rafael att ytterligare stärka ditt tredje öga. Nu kommer vi ner till halschakrat som styrs av ärkeängel Mikael. Färgen är kungsblå till ljusblå och det styr kommunikation, sanning, ditt sätt att uttrycka dig och lyssna, ansvar, tillit och kreativitet, sång och teater. Nu kommer du till hjärtchakrat som styrs av ärkeängel Samuel. Färgen är strålande vit med virvlar av rosa. I hjärtat möts det fysiska och andliga och känslorna kommer med och vill leka. Andas in och låt ärkeängel Samuel utvidga ditt hjärtchakra.
Hjärtat styr över relationer. Du känner empati med andras känslor samtidigt som du förblir sann och stark i din egen känsla. Hjärtat styr känslomässig healing, kärlek till dig själv och till andra. Kommer vi till solarplexus chakra. Här är det ärkeängel Uriel som styr och färgen är ljust, strålande guld. Det står för visdom och mod, din personliga kraftkälla, ditt viljecenter. Det styr såväl frågor som rör det förflutna som dina drömmar och ambitioner inför framtiden. Vi ber nu ärkeängel Uriel att ytterligare stärka ditt solarplexus chakra. Vi kommer nu till ytterligare ett nytt chakra som är aktiverat och det är navelchakrat. Det styrs av ärkeängel Gabriel. Färgen är mandarin orange. Här är det manliga kvaliteter som mod, styrka och beskydd av de svaga. Här står du i kontakt med alla levande varelser. Vi ber nu ärkeängel Gabriel att ytterligare stärka ditt navelchakra. Vi kommer nu ner till sakralchakrat som ligger strax under naveln. Det styrs av ärkeängel Gabriel. Färgen är babyrosa. Det är ett center för kreativitet, sexualitet, överflöd, nöjen och glädje. Och vi ber nu ärkeängel Gabriel att ytterligare stärka ditt sakralchakra. Då kommer vi ner till baschakrat. Det är starkt strålande platinum. Även detta chakra styrs av ärkeängel Gabriel. Du grundar dig och förblir centrerad, säker, aktiv, kraftfull och närvarande. Här styrs din förbindelse med din familj, dina förfäder och moder jord. Alla dina överlevnadsinstinkter och din självbevarelsedrift finns här. Det är viktigt att stötta ditt baschakra om du varit utsatt för trauma av något slag. Ta ner ditt högre jag till ditt baschakra och säg till dig själv: jag är mitt högre jag. Från baschakrat kan energi från moder jord flöda upp till resten av dina chakran. Vi ber nu ärkeängel Gabriel att även stärka ditt baschakra. Då kommer vi till det sista chakrat. Earth Star Chakra, eller jordstjärnechakrat. Och det ligger 15 centimeter ner under jorden, rakt under fötterna. Det styrs av ärkeängel Sandalfon. Färgen virvlar av svart och vitt och ibland grått. Du kommer i kontakt med den uppstigande jorden och allt som är. Det gudomliga ljuset i moder jord. Efterhand som din själ klättrar på uppstigningens väg så utvecklas och stärks din Earth Star. Du blir medveten om den uppgift som du har i detta livet. As within, so without. As above, so below. Då vill jag tacka för att du har tittat på den här videon.
Och jag som har gjort den heter Eva Granqvist och jag jobbar som medium och shaman och vill gärna vara en ljusarbetare i den tid som vi lever i nu och dela med mig av den här nya chakra-meditationen. Och du ser adressen till min hemsida om du vill komma i kontakt med mig och se vad jag jobbar med. Tack!